Frankfurt och där har jag landat enligt tidtabell. Av säkerhetsskäl, vi verkar sitta kvar med säkerhetsbältet fastspänt, håller stolsrygg och bord uppfällda samt mittgång och övergångar via sån handbagage. Och detta gäller hissskyddet med säkerhetsbältet är släckt. Vi bör vara försiktiga när du öppnar bagagehyllan så att inget faller ut. Och innan du lämnar planet, kontrollera så att du inte har glömt något ombord. När du kliver av, var uppmärksam på att det kan vara en nivåskillnad mellan flygplanet och bryggan samt en eventuell trappa. Rökning är tillåten först när du kommer till ett rökområde. Mina kollegor och jag vill tacka för att du flyger med oss på SAS och Starline. Vi ser fram emot att se er ombord igen. Och tills vi ses nästa gång säger vi tack så mycket och önskar en fortsatt trevlig dag. Welcome to Frankfurt and where we have landed on time. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened, keep seatback and table upright, dial in emergency exit 3 of cabin baggage until the fasten seatbelt sign has been switched off.